Pelle Svensson, vi frågar lite så här, hur känns det på 70-årsdagen idag? Bra tack, inte konstigt att vara segt i knäna i morse, men fylla 70 är väl inte fel. Och då, för de som undrar så är det alltså inte Pelle som fyller 70 utan IF Troja Ljungby som förening som idag fyller 70 år. Häftigt! Ja, nej, men verkligen. Det är ju en förening med anor både historiskt och sportsligt, så att visst är det kul att vara i en sån förening. Om vi går över till det mer sportsliga, kvalserien väntar, kör igång idag. Vad har ni gjort den senaste tiden när det inte har varit matcher nu? Ja, vi har ju tryckt på vissa detaljer där vi tycker vi ska komma upp. Vi har försökt trycka upp det mesta faktiskt. Det i kombination med att ha varit lite ledig, ladda batterierna både mentalt och fysiskt. Så att, det är väl en kombo av allting tror jag för att försöka vara så väl förberedda som möjligt. Ni var iväg och spelade, hade en padelturnering också? Ja, nej, men det har vi gjort någon gång innan också här i vinter. Uppskattat tävlingsmoment, prestige, samtidigt som det är jäkligt kul. Så att, det är en bra get-together-händelse tycker jag. Och Nilas, han är svår att klara? Han är regerande mästare och han har vunnit några gånger oavsett vem han spelar med. Så att, det är väl han som är den absolut främsta, enligt honom själv i alla fall. Ikväll väntar Västervik borta. Är det en fördel att börja borta? Slippa lite ok på axlarna? Jag vet faktiskt inte om det är en fördel eller en nackdel. Det är den lottningen som är och vi tar oss an den uppgiften oavsett hur den hade sett ut. Nu blir det Västervik borta och då ska vi försöka åka dit och lugga dem. Kvalserier brukar ju oftast, när det blir negativ, handla om hantera det mentala. Kommer ni att göra det på rätt sätt, tror du? Ja, men det är vårt mål, absolut. Vi har visserligen haft en ganska tuff mental påfrestning i tidigare kvalserier. Men det som du säger, vi kommer uppifrån nu. Så det blir en annan typ av press detta året. Och jag tror nog att vi kommer kunna hantera det. Västervik, det är ju ingen obekantskap. Ni vet hur ni ska besegra dem på bortaplan. Ja, vi har gjort det tidigare, men det är också så att det är en 50-50 historia mellan oss och Västervik detta år. Att, vi får se vem som kan sköta sina kort bäst, spela sina kort bäst. Har det varit bra att få lite tid och träna in lite nya lines? För vad jag förstår så har ni lite av de skadade spelarna tillbaka nu. Ja, någon liten ändring har vi, även om det inga större. Sen är det väl både och, det där med att ha 2 veckors paus. Jag hade gärna direkt efter gått på och lirat en kvalserie. Men nu är det som det är och det är lika för båda lagen här ikväll. Att vi kommer från ett 2 veckors långt uppehåll. Men ja, vi får se. Vad avgör ikväll? Special teams tror jag som vanligt är en viktig faktor. Det har visat sig i många matcher att det är det som skiljer. Sen handlar det ju i ett sånt här skede att våga göra rätt grejer. Det handlar om att våga och gå ut och lira hockey. Vi säger stort lycka till och hoppas att ni inleder kvalserien med att komma hem med 3 poäng. Det hoppas vi. Tack.